Wester, välkommen tillbaka. Första vice ordförande i Lärarförbundets styrelse, tillika gymnasieläraren Maria Renn. Varsågod. Tack. Tack. Jo, vi ska ju naturligtvis också prata om vad lärarna säger om digitaliseringen. Och jag ska få hjälp av någon annanstans att visa bildspelet. För det har jag skickat iväg. Så det kommer snart. Det har vi där. Nej, det är inte min. Vi får se nästa första bilden där kanske. Där, nu känner jag igen färgerna. Jo, det är naturligtvis viktigt att höra också vad lärarna säger. Men innan vi går in på det så vill jag bara ge en liten kontext. För det är ju tydligt att höga ambitioner när det gäller att digitalisera Sverige har präglat politiken under de senaste åren. För att driva på utvecklingen så har regeringen satt som mål att Sverige ska bli bäst i världen på att ta tillvara digitaliseringens möjligheter. Och den ambitionen gäller ju naturligtvis i allra högsta grad även skolan. Regeringen har uttryckt ett hopp om att digitaliseringen ska höja måluppfyllelsen hos eleverna och öka likvärdigheten i hela skolväsendet. Men trots dessa höga mål och ambitioner så har staten inte lyckats säkerställa att skolorna har rätt förutsättningar för att digitaliseras. Skolans huvudmän har i stor utsträckning lämnats att själva dra igång skolans digitalisering, och det har gjort att man har kommit väldigt olika långt på olika skolor. I Lärarförbundet så har vi följt den digitala utvecklingen i skolan på nära håll och under lång tid. Forskning visar att lärarnas involvering i den digitala utvecklingen i skolan är helt avgörande som framgångsfaktor. Verkligheten visar dock att lärare i allt för låg grad får äga de här digitaliseringsprocesserna. Efter en vår med snabb digital omställning har frågan ställts på sin spets. Vilken roll får lärare när skolan digitaliseras och hur påverkar det vår arbetssituation? Vi ska snart släppa en rapport från Lärarförbundet om hur det står till med digitaliseringen i skolan, och det jag ska presentera nu är några förhandstittar från den rapporten. Så vad säger då lärarna när skolan digitaliseras? Så vi kan ta nästa bild. Jo, lärarna säger att distansundervisning innebar en högre arbetsbelastning, sämre arbetsmiljö hemma och sämre resultat för eleverna i vissa kurser. Och vi kan ta nästa bild. När coronapandemin slog ner i vårt samhälle i våras så fick många skolor, som vi också hörde Susanna berätta om innan, ställa om till digital undervisning mer eller mindre över natt. Och många skolor har sedan tidigare i sig påbörjat en digital resa, vilket gjorde att det i våras faktiskt gick över förväntan på de flesta håll. Men samtidigt så fick Lärarförbundet tidigt signaler om att den digitala omställningen också hade lett till betydande problem. Lärarförbundet har undersökt lärarnas upplevelse av att lära eleverna det som de ska lära dem under pandemin. Och resultatet visar att lärarna upplever att det har varit svårare, särskilt i gymnasieskolan och på vuxenutbildningen, vilket ju också är de skolformer som hade distansundervisning helt och hållet under vårterminen. Och vi kan få nästa bild. En majoritet av lärarna tror att en utökad digitalisering av undervisningen skulle komma att leda till att det blir svårare att uppnå skolans kunskapsmål. I grundskolan och gymnasiet är det så många som 7 av 10 som tror detta. Men lärares ansvar för undervisningen handlar ju om mycket mer än kunskapsmål och att föreläsa för elever. Därför har vi också undersökt hur lärarna tror att det kommer gå att nå skolans sociala mål. Och då kan vi klicka fram andra halvan av denna bilden. Undersökningen visar att ännu fler av lärarna tror att det kommer att bli svårare att nå de sociala målen med digital distansundervisning. Nästan 9 av 10 lärare i grundskolan och gymnasiet tror detta. Och även eleverna ger en bild av stora problem under pandemikrisen. Vi hörde ju vad Susanne Niemi berättade nyligen. Men Sveriges elevkårer har också gjort undersökningar som visar att 8 av 10 elever upplever att de helt eller delvis saknar tillräcklig information om vad som förväntas av dem för att nå ett visst betyg när undervisningen sker på distans. Var femte elev tycker att distansundervisningen fungerar mindre bra eller inte alls bra. Och överlag så lyfter de som svarade i undersökningen att själva tekniken funkar bra, men de saknar motivation och det är svårt att fokusera.
Många uppger att de får fler uppgifter än vanligt och att tiden inte räcker till. Och det mönstret går också igen i en undersökning som de gjorde tillsammans med Skolverket i somras, som visar att hälften av eleverna mått sämre generellt till följd av omställningen från närundervisning till distansundervisning. 4 av 10 uppger att de har upplevt perioden med distansstudier som mer stressande än den vanliga klassrumsundervisningen. Och fler än 3 av 5 upplever att det har varit svårare att behålla motivationen i undervisningen. Och vi kan ta nästa bild. För lärarna, de säger också att en del elever inte har haft egen dator utan arbetat från sin mobiltelefon. Det har medfört vissa svårigheter. Det har gjort det svårt att lotsa dem vidare i arbetet med uppgifter och svårt att skicka in uppgifter. Och i Lärarförbundet så har vi undersökt hur lärarna bedömer elevernas tillgång till de digitala verktygen. Och där kan vi byta bild igen. Hur lärarna bedömer att elevernas tillgång till den digitala utrustning som behövs för att kunna delta i undervisningen hemifrån, hur det ser ut. Och i grundskolan och gymnasieskolan bedöms tillgången ändå som god. Men vad som är uppenbart är att framförallt vuxenutbildningen har problem med elevernas tillgång till digitala verktyg. Nästan 4 av 10 lärare i vuxenutbildningen svarar att de bedömer att deras elever har ganska eller mycket dålig tillgång till de verktyg som behövs. Och framförallt så är det många lärare inom SFI som vittnar om att deras elever har svårt att delta för att de saknar rätt digital utrustning. Och dessutom så finns ju där språkbarriärer som försvårar ytterligare. Och nästa bild. Som sagt så bedöms tillgången till digitala verktyg som god i grund- och gymnasieskolan. Men om vi fördjupar oss i hur lärarna bedömer elevernas möjligheter så ser vi att det finns en korrelation mellan socioekonomisk status och de förutsättningar som man har att delta i undervisningen hemifrån. Och som ni vet så har ju skolan ett kompensatoriskt uppdrag. Men när det ser ut på det här viset och det är distansundervisning som gäller, så finns en uppenbar risk att distansundervisningen snarare förstärker de skillnader som finns i förutsättningar. Och nästa bild, tack. En annan lärare säger att jag har precis blivit sjukskriven på grund av utmattning. Det säger väl något om hur arbetsbelastningen har ökat för att vi ska kunna bedriva anpassad verksamhet. Det är omöjligt att räcka till nu med dubbla planeringar och allmän oro bland kollegor och deltagare. Och nästa bild, tack. Ju äldre elever, desto vanligare att läraren under pandemin har undervisat på flera sätt. Det vi delar upp i 3 olika kategorier då. Då är det närundervisning i skolan, digital distansundervisning och distansundervisning samtidigt som man har andra elever i klassrummet. Var 5:e gymnasielärare och nästan var 4:e lärare inom vuxenutbildningen svarar att de undervisar på 2 sätt. Och var 10:e lärare i gymnasie- och vuxenutbildningen svarar att de undervisar på alla 3 sätten parallellt. Under pandemin så har vi kontinuerligt då undersökt lärarnas arbetsbelastning och resultaten visar att de lärare som har undervisat på flera sätt har haft en väldigt hög arbetsbörda. Och här ser ni då de olika klustren av kolumner står ju för extremt hög, mycket hög, hög, lagom och liten. Och det är de rosa staplarna som är de som undervisar på 1 sätt och de blåa staplarna är de som undervisar på 2 eller 3 sätt. Så 53% av de som undervisar på 2 eller 3 sätt svarar att de har mycket hög eller extremt hög arbetsbelastning och motsvarande siffra för de som endast använder 1 undervisningssätt är då 39%. Lärarförbundet kräver och har gjort sedan pandemins start att kraven på lärarna under pandemin måste minska. Annars så kommer vi riskera mycket stor ohälsa bland lärarna. Och på bild 10 så uttalar sig lärarna, det är nästa bild alltså, om lärplattformar. Vi arbetar med en plattform som inte är gjord för undervisning. Den implementerades trots våra påpekanden och protester om att den inte var lämplig. Mycket frustrerande. Adekvata verktyg borde vara ett minimum. Det är nödvändigt att lärarprofessionen får styra över vilka verktyg, metoder och annat som ska införas i skolan. Det måste göras utifrån pedagogiska överväganden och inte utifrån
huvudmannens ekonomiska önskemål. Och jag har hört både Susanne nyligen och tidigare i seminariet i morse att det efterlyses att vi pratar mer om pedagogik och mindre om teknik. Men när tekniken fallerar eller inte är ändamålsenlig så är det väldigt lätt att den ändå hamnar i fokus. Vi kan ta nästa bild. Krånglande digitala verktyg kan bli ett stort hinder för undervisningen och leda till stress för både lärare och elever. I undersökningen framgår att över en fjärdedel av lärarna svarar att deras undervisning störs på hälften av lektionerna eller mer på grund av krångel. Alltså teknikkrångel, inte att det är eleverna som krånglar. Allra värst så ser det ut i grundskolans 7-9 där hela 34% upplever att undervisningen störs av teknikstrul på hälften av lektionerna eller oftare. Vi ställde denna frågan också för ett år sedan så vi kan klicka fram de andra staplarna. Och när vi jämför resultaten här, för här har det fallit bort vad själva nyckeln till vad staplarna står för. Men det rosa det är årets siffra och det blåa är förra årets siffra. Så när vi jämför så ser vi att det faktiskt har blivit bättre generellt sett jämfört med förra året. Så det är glädjande här att utvecklingen ser ut att gå åt rätt håll. Oj, nu hoppade vi för långt här. Tack. Men det är långt kvar till en acceptabel nivå. Och samtidigt som detta så ser vi också en negativ trend när det gäller vuxenutbildningen. Där andelen som svarar att undervisningen störs av krånglande teknik på alla eller nästan alla lektioner nära på har tredubblats från 7% förra året till 19% i år. Och nu kan vi ta nästa bild. En annan aspekt som jag vill lyfta fram är att den ökade digitaliseringen av undervisningen också kan få effekter på själva läraryrket. Vi kan ta båda bilderna parallellt här som finns i bilden, tack. I vår undersökning så framgår att hälften av lärarna tror att ökad distansundervisning kommer att göra läraryrket mindre givande. En tredjedel tror också att det skulle bidra till att sänka läraryrkets status. Och särskilt lärarna i gymnasiet tror att yrket skulle bli mindre givande och statusen lägre med mer fjärr- och distansundervisning. I grund- och gymnasieskolan är det ordinarie regelverket som styr fjärr- och distansundervisning väldigt begränsande. Men riksdagen har nu beslutat om förändringar i skollagen som ska göra det möjligt att erbjuda fjärrundervisning när det saknas behöriga lärare och tillräckligt elevunderlag. Det nya regelverket innehåller fortfarande en del begränsningar i möjligheten att driva olika former av digital distansundervisning, vilket Lärarförbundet står bakom. För fjärr- och distansundervisning måste kringgärdas av tydliga regler för att inte rucka på utbildningens kvalitet. I detta sammanhang känns det också viktigt att poängtera att distansundervisningen är helt oreglerad i vuxenutbildningen, vilket gör att det är helt upp till skolhuvudmännen att använda hur mycket distansundervisning som de vill där. Och kom då ihåg vad jag tidigare sa om att det var just vuxenutbildningens elever som av lärarna bedöms har sämst tillgång till de digitala verktyg som krävs för att tillgodogöra sig undervisning på distans. Och vi tar nästa bild. Det är ett faktum att lärarna redan innan coronapandemin hade en stor arbetsbelastning och höga sjuktal samtidigt som kommunernas ekonomiska läge var ansträngt och lärarbristen överväldigande. Coronapandemins effekter har förstärkt ett redan ansträngt läge ännu mer, och vi har faktiskt en situation idag där lärare sägs upp, inte på grund av sviktande elevunderlag och trots att det råder en stor lärarbrist. De sägs upp på grund av sviktande skatteunderlag. Mot bakgrund av de problem som skolan redan innan har tampats med så har vi under våren sett att ett antal aktörer, kommunala och fristående skolhuvudmän bland annat, har dragit allt för långtgående slutsatser av coronapandemin och hur den undervisning som skett under våren skulle kunna användas även framöver. Skolverkets behörighetsstatistik från våren visar att andelen elever som är behöriga till gymnasiet har ökat med en dryg procentenhet. Och även om det finns en rad förklaringar till varför det har blivit så, och trots att den undervisning som skedde under våren närmast kan jämföras med nödundervisning, så kan somliga använda detta som en förevändning för att fördjupa och permanenta den digitala undervisningen framöver för att skära ner på kostnader eller hitta genvägar för att lösa lärarbristen. Vi ser en stor risk att de nedskärningar som kommunerna redan har behövt göra
Och den övertro som finns att digitaliseringen ska lösa lärarbristen och sänka skolans kostnader, att det kan komma att påverka skolan i negativ riktning framöver. Och det är Lärarförbundets bestämda uppfattning att digitaliseringen i skolväsendet inte ska utgå ifrån ekonomiska kalkyler eller påstådda effektiviseringsbehov, utan den måste bygga på pedagogiska bedömningar, en vetenskaplig grund, fokus på kvalitet och på metoder som är väl förankrade hos lärarprofessionen. Målet med ökad digitalisering måste vara undervisning av god kvalitet som leder till att eleverna når målen, inte effektiviseringar och besparingar. Lärarrollen och skolans uppdrag riskerar att radikalt stöpas om efter denna kris, alltså pandemin. Starka krafter som förordar digital undervisning av effektivitetsskäl och i tider av lärarbrist kan leda till att lärare får ansvar för betydligt fler elever samtidigt som de får bedriva färre lektioner och istället lägga sin tid på att förbereda material och bedöma uppgifter. Den förmåga och erfarenhet som krävs för att leda undervisningen i ett klassrum riskerar att tappa i värde. De relationella elementen i undervisningssituationen som både jag själv och många andra beskriver som själva glädjen i läraryrket riskerar att marginaliseras om undervisningens sociala kontext och dynamik reduceras. Läroplanens inledande kapitel med fokus på det demokratiska uppdraget och att möjliggöra möten och förståelse mellan olika samhällsgrupper kan komma att nedprioriteras. En stark individcentrerad undervisning kan komma att ersätta gruppundervisningen. Och en så radikal förändring av spelplanen skulle också få konsekvenser för de kunskapsideal som idag präglar vår läroplan. Med följd att läroplanen skulle behöva skrivas om ifall fjärr- och distansundervisning skulle införas på bred front. Men det finns också ljuspunkter. Något som sannolikt kommer att fortsätta framöver och utvecklas med hjälp av digitaliseringen är den individuella anpassningen för elever som har särskilda svårigheter eller som till exempel är hemmasittare. Nästa sommar så börjar nya regler för distansundervisning att gälla som bland annat kommer att göra det möjligt att erbjuda distansundervisning som särskilt stöd. Med tanke på att en del elever har gynnats av att kunna arbeta hemifrån och på sina egna villkor under pandemin så kommer nog den delen av bestämmelserna att kunna användas flitigt framöver. Och vi kan ta sista bilden. Jag vill runda av med att säga än en gång att forskning visar att lärarnas involvering i den digitala utvecklingen i skolan är en helt avgörande framgångsfaktor. Lärare måste ges utrymme att styra över de pedagogiska redskapen och även när de är digitala. Och ges utrymme att avgöra när man ska använda digitala lösningar och när så inte är lämpligt. Därför menar Lärarförbundet att den viktigaste faktorn framöver om den digitala utvecklingen och omställningen inom skolan ska fortsätta att utvecklas, det är att lärarna får vara med. Att lärarna får vara med och avgöra åt vilket håll det ska gå. För vi vet ju att allt börjar med bra lärare.